Jag tänkte visa er några superenkla blomstertips. I min bransch som florist så har jag märkt att det är jättemånga som är rädda att göra sina egna blomsterarrangemang. Och jag tänkte att jag skulle slå sönder den myten. Det är hur enkelt som helst. Och därför så skrev jag den här boken. Lindas blommor. Den är fylld av massa fina närbilder på både enkla och lite mer avancerade arrangemang. Och tanken är att alla ska kunna göra det. Och tänkte så här i bröllopstider göra lite fina glas. För hur anonymt och tråkigt är det inte när man bringar sin bröllopsskål i ett sånt här anonymt tråkigt glas. När de kan bli så här fina. Och det är hur enkelt som helst och alla kan göra det. Det är det som är vitsen. Jag har satt tejp runt ett sånt här glas. Egentligen ska det vara dubbelhäftande tejp men jag hade inte det. Så det fick bli vanlig tejp. Men det funkar också. Jag satte bara dubbla varv. Och sen så har jag tagit isär lite kronblad ifrån små kvistrosor. Och sen är det bara att dutta dem på så här. Så att de fäster. Och det bästa är att välja blommor som har lite platt baksida, som till exempel phlox, som fäster ordentligt. För rosor och sånt, om man skulle sätta en stor rundros, så kommer de bara tippa. Så små blommor och platta blommor. Och sen bara fortsätter man runt på det här viset. Med de färger man vill ha. Så blir det så här fint. Fint va?